Ja, nej, men catwalk är där. Det är kul. Nej, men gud, hallå. Hallå, du ser likadan nu. Ja, jättejobbig med det. Vi som är nästa på. Yay! Jävla du. Är det för att du har tyckt det? Ja. Ja. Kolla, har alla sänga modeller? Ett fint tjejgäng just nu. Mm-hmm. Det här är min fanclub för dagen. Nej. Så jävla chill alltså. Är det chill? Hallå, vart är ditt ansikte ens? Shit, you got the moves, girl. You got them. It's weird. Hallå, ska vi fråga Instagram om vi borde gå ut idag? Fråga Instagram. Om ni kommenterar ni som tycker att vi borde dra ut. Oof, det här sticket, alltså. Yes. Det var slut för mig. Sätt dig sådär, pappa. Det måste vara scream, alltså vanliga scream då. Ja. Inte kommentarer. Jag har inte namnet riktigt heller. Det är bara flott. Då kan det vara någon som står i dörren som... Well, shit. Hade du bra igår då? Fest eller? Ja, det är... Elin? Jag vet ju knappt vad man ska göra. Alltså, det är så, jag vet att jag ska ställa fram salladsbaren och... ställa fram fisken, men jag har inga rutiner överhuvudtaget, så jag fick hjälp av Kristin då. Typ leveranser från i torsdags heller, vilket betyder att vi inte visste vad som var nytt. Alltså du vet, det var så mycket kaos, så vi var inte klara. Alltså fisken brukar ta en timme att lägga fram. Det tog 3 timmar att fixa klart det. Lugna sig, alltså det är såhär, bara för att vi inte jobbar samma tid. Det är det, så som du säger, hon är ledig på kvällarna, då kan hon ligga i sig. Alltså då får ju hon lägga sig så på någon hon vill. Men om du då är ledig på dagen. Vad ger vi Emma? 4 av 5 toasters. Jag gör så här, flyttar över andra, förstår du? Ja. Man ska inte gå en cirkel där. Åh, jävlar mitt skratt!
Kolla lite salsa. Ja, lite energisk salsa. Mm. Baby, I'll let you work, work. Little bit dangerous. But baby, let's I don't wanna talk to someone, call a referee. Cause I just